Så idag kom beskedet. Inte oväntat, men ändå väldigt, väldigt sorgligt på något vis. Bambuser plockar ner skylten, åtminstone för sin öppna del som man kallar för Bambuser Community. Man fortsätter med business-to-business-verksamheten under den plattformen som heter Iris. Men nu är det alltså slut och det här är en epok som går i graven. 2007, för ganska precis 10 år sedan, så kickade Bambuser igång och vi var många som hängde på. Det var ju Måns Adler och Jonas Wig som drog igång det här. Det startade i Malmö och det blev lite grann sinnebilden för det nya internetandet här i Sverige. Vi var jättemånga som var tidigt på det. Vi etablerade verb som att bambusra. Och vi pratade om den speciella bambusertransparensen som bambarans. Det här med när man aldrig visste när någon låg ute och sände live. Och från början så var det ju på gamla Nokia-telefoner. Vi gjorde det här framförallt. Jag kommer ihåg hur den här telefonen nästan brann upp så mycket processorkraft som det gick åt. Och även om du pluggade i den på laddning så klarade den inte av att ladda snabbt nog. För att batteriet tog slut helt enkelt fast att laddaren satt i. Och vi livesände allt. Jag har själv väldigt goda minnen av hur vi sprang runt på den ena konferensen efter den andra och imponerades över hur vi helt plötsligt kunde expandera rummet, hur vi kunde spränga tid och rum och så. Jag kommer särskilt ihåg också hemma, jag körde en livesändning i köket, en cook-along, som jag för mig genererade typ 700 tittare och tusentals kommentarer. Och det blev så tydligt för mig att jag var ju ingen mästerkock, men jag var ändå ett socialt objekt i det här sammanhanget och det blev en fantastisk samlingspunkt runt detta. Jag har hört i efterhand att en presentation jag höll där jag bland annat pratade om det temat var en del av det som fick Handelsbanken att kicka igång sin tv-kanal. Man insåg att man liksom kunde etablera de här sociala objekten som folk samlades runt, som hade en stund över och ville prata. I mitt fall prata mat med varandra, men i Handelsbankens fall då prata tv. Bambuser var också mitt i stormens öga kan man säga under den arabiska våren när demokratirörelsen arbetade för att frigöra sig i bland annat Egypten och Tunisien. Och jag vet att Måns Adler, jag tror att Jonas också var nere och jobbade med att utbilda de här aktivisterna i att sända live. Man kan ju lugnt påstå att Bambuser faktiskt var mitt i det här. Jag kommer ihåg när AP, tror jag det var, plockade en Bambuser-sändning ifrån Tahrirtorget och skickade rakt ut i sin lina. Man nådde hundratals miljoner tv-tittare på det viset och den där lilla Bambuser-loggan låg där uppe. Vi pratade mycket om kraften i live för att den som satt och tittade på det här kunde verifiera att det var äkta genom att be dem att rikta kameran åt höger så jag kan se vad det står på den vägskylten där. Och det blev liksom uppenbart att det var äkta, att det var på plats, att det inte var manipulerat. Det här tog väl AP fasta på och jag kommer ihåg att jag gjorde en intervju med en utvecklare, någon slags chef på AP när AP gick in i ett tungt samarbete med Bambuser. Och den gjorde jag på Skype men jag sände den naturligtvis live på Bambuser. Jag tror att jag har jag har 800 sändningar eller något som jag nu ska rädda då, för man har öppnat upp det här gränssnittet så att vi kan rädda våra gamla sändningar. Och jag får väl försöka klippa ihop en best of. Ett annat sånt kärt minne är när jag i Almedalen gjorde Helsingborg flyttar in tillsammans med Björn Falkevik, som väl alltid har varit lite så här partner in crime runt det som vi ville göra med Bambuser. När vi intervjuade Isabella Löwengrip och jag tror vi hade typ 70 000 tittare på den sändningen, och med det så var vi överlägset den sändningen som hade flest tittare från Almedalen det året. Vi piskade både SVT och TV4 och det gjordes case runt det där. Alltså överhuvudtaget, jag har oerhört varma känslor för Bambuser och för den rollen som de spelade under en tidig och väldigt viktig epok under internetutvecklingen. Och jag vill bara säga tack för de 10 åren som har varit. Jag förstår det såklart. Jag menar att konkurrera med Facebook Live och YouTube Live och Vimeo och Periscope och allt vad de heter, det är en övermäktig uppgift för en konsumentprodukt. Så det finns ju en tid och en plats för allt. Och nu är det väl bara att säga lycka till Bambuser och hoppas att Iris ska bli den framgången som jag tycker att ni förtjänar. För att tekniskt är ni fantastiska och i er generositet och i det ni har bjudit communityt på så är det bara en massa kärlek. Så att bra jobbat. 10 år orkar ni.
Måns, Jonas, älskar er lite grann faktiskt. Tack.